Hallå hörni, idag är sista dagen, alltså sorgens dag. Vi håller på att packa sista för Greklands resan. Har vi allt hjärtat? Ja, vi måste sopa. Taxin är utanför, alltså det är full on kaos här. Men jag tror vi har allt. Ah, vilken sorg, säg hejdå till huset till Grekland. Fina farmor uppe. Hejdå farmor! Thank you. Ja, jag kommer sakna Grekland så mycket alltså. Okej, då är vi i hamnen då. Då är vi här igen. Här är ju drömmen efter stressig morgon och packning alltså. Bara kom ner till hamnen, du kör någon värsta megafrukt milkshake smoothie och sen så här fruktsallad och bara vänta på vår båt. Det vi ska göra då, vi ska till Skiathos idag som är, alltså det är såhär Mamma Mia-ön. Ni som har sett filmen, det är där de spelade in den. Så att det är dag och sista dag i Grekland. Men det skulle bli mysigt att åka till Skiathos. Jag har ju varit där lite, men det är väldigt turistiskt. Men jag tror att jag gillar det. Vilken mega färg alltså. Här borta vid hamnen på Lonnisos. Fan vad jag kommer sakna här. Vad mysigt att åka färja dock. Riktig Gotlandsbåt. Alltså kolla kristallklart ljusblått vatten bara. Fan vad coolt. Gud, den här båten är snabb. Ja den här, wow, vi bara drar iväg med en gång. Gud, ja vi bara sticker alltså. Det är lite som en Gotlandsbåt där, alltså. Det är väldigt mysigt, men det är riktigt Gotlandsbåt-vibe här inne. Men jag tänkte på det, jag vill åka med båt. Jag vill åka på kryssning. Är det någon där hemma som har tips på någon nice kryssning man kan köra? Tänk vad mysigt vi åker bort några dagar. Alltså inte så vi ska inte kryssa liksom till så här Bahamas, utan bara någon så här enkel första instegskryssning. Man är borta typ en, två dagar. Ja, ah, så här Åland. Nej, inte Åland, det är för nära. Men typ så här Finland, eller kör man så här, jag vet inte, något sånt. Estland. Ja, hjälp oss alltså. Ifall det är någon som är king på kryssningar och åker något så här bra, droppa lite kommentarer nere. Det vore, jag vill åka båt med dig, det vore skitroligt alltså. Åka båt, det är asmysigt ju. In a few minutes we will approach the port of Skiathos. Kolla vad mysigt det där ser ut, alltså hamnen där i Skiathos. Okej, så vi ska in och så ska vi checka in på hotellet och så typ ut och käka lite mat och grejer. Bara njuta av Greklands sista kvällen. Alltså den här ingången till hotellet. Typ så här liten grekisk vibe. Det luktar så gott med alla blommor också. Ja, det stinker blommor här. Stinker? Ja, men på ett bra sätt alltså. Okej, här har vi då nummer 3. Jag tror det är öppet. Yes. Åh, jadå! Kolla, vad mysigt. Så bara, oj vad nice det här ser ut, skojar du? Oj, en katt på taket. Oj, det ligger en katt där och chillar. Oj, det är flera stycken. Kolla på den som ligger här, Gabby. Men det är lite deppigt alltså. Idag är det är lördag idag va? Mm. Lördag, och sen imorgon söndag flyger vi. Och sen på måndag morgon 05.00 så åker du hem till Karlstad. Så vi tog, du tar tåget då. Mm. Så att det känns asorgligt. Alltså så här, vi har varit tillsammans hela veckan. Det har varit så nice, men nu kommer den här delen med så här långdistansförhållande som jag tycker är värsta. Säga hejdå till det värsta. Alltså ni som själva är långdistansförhållande, ni känner säkert igen er. Men så här, jag bor i Stockholm, Gabby du bor i Karlstad, det är 3 timmar mellan oss. Vi vet inte riktigt när vi ska ses nästa gång. Du kommer men det säkert. Det är inte så långt tills dess. Nej, sen är det ju sommar nu, så att nu börjar det verkligen, alltså så här, det är nu vi ses. Nu är du ledig från hockey och du är ledig från allting. Men jag tycker att distansen, att vara borta från varandra, jag tycker okej. Alltså ibland saknar jag fett mycket, men ibland är det bara skönt att hålla på med sitt eget. Mm, jag håller med. Och så här, det finns iPhones, alltså man kan ju ringa och videochatta. Alltså så här, tekniken finns där för videocalls. Men just hejdå, det är det som suger mest. Mm. Det suger röv faktiskt. Så jag tror inte det har gått en enda gång utan att jag har stått och typ så här, verkligen fulgråtit. Nej. Det var en gång du grät så mycket när ditt tåg kom in till perrongen i Jönköping eller Skövde. Det var i Karlstad, jag skulle till i Karlstad. Just, vi skulle till militären. Ditt tåg rullade in på perrongen och vi bara står och kramas. Och sen helt plötsligt så rullar tåget iväg. Dörrarna bara stängs. De brukar ju så här blåsa i visselpipan. Ja. Okej, nu stängs dörrarna liksom. Men de bara stängdes och så bara åkte. Så du fick skjutsa dit med ditt Skövde. Just det, jag skjutsade dit till Skövde och sen körde upp till Stockholm. Och då var klockan typ så här. 1:30 på natten. Jag hade kört bil i 8 timmar. Ja, det var galet. Men det var väldigt romantiskt när tågdörrarna stängdes. Men du inte gick på tåget. Så att vi ska i alla fall ha fett kul. Nu är det Grekland och bara, vi kör liksom turistrundan här på ön. Och sen så tänker vi dra och käkar. Och bara, jag vill bara frozen yoghurt. Det är allt jag vill ha just nu. Let's go. Jag är lite rädd för det här, Gabby. Vi såg någon så här fiskställe.
Du bara ja, ja, ja. Men jag tror verkligen att du hade tyckt om det. Är du säker? Ja. Det kostar Fish Spa 10 euro, alltså det kostar en hundring. Jag vet inte. Nej, men de sa att det bara var att sätta sig. Gabby, har du dragit till oss på det här nu? Nej, men det här var väldigt... Det blev jättespontant. Men gud, vi stod ju precis utanför och tittade för en halv sekund sen. Och nu ska vi sätta oss. Jag vet inte. Jag är skiträdd alltså. Jag har gjort det här en gång i Thailand. Gjorde du? Nej, ska de äta på det? Nej, det känns jättekonstigt. Det kittlas lite bara. Gör det. Men man vänjer sig. Sen är det typ skönt. Har jag för mig. Alltså, jag var typ 10 när jag gjorde det här. Okej, Gabby, jag kör. Nej, jag vågar fan inte. Det är som att hoppa i en berg- och dalbana-vibe. Du kittlas första 2 minuter. Jag dör. Det här är fan det värsta jag gjort i mitt liv. Det här är ju topp 10 värsta jag gjort, Gabby. Oh my god, oh my så här god. Känns det nu, piltrar på mig. Det kittlas mycket. Alltså det här är det sjukaste jag känt i mitt liv. Alltså det kittlas så mycket. Ja, 20 minuter gott. Alltså det här var det sjukaste. Det här var jättenice dock. Visst var det, så, efter typ... Alltså första biten var hemskt. Och sen efter ett tag, nu är det bara soft alltså. Men nu skriker inte ens jag. Nej, det är helt lugnt. Alltså helt ärligt. Det är fett skönt. Jag känner jätteskillnad. Det här var 200 spänn väl investerat. Vi är på huvudgatan. Alltså, den går igenom typ hela Skietos. Den är superlång. Riktigt turistgata, men det är mysigt. Bra vibe här liksom. Den här ska jag. Är det sant? Ja, oh, den här ska jag också ha. Nej, sluta. Vi hittar sådana här bilmärkesgrejer. Jag letar efter Alfa. Du bara direkt, den här ska jag. För du börjar mobba mig när jag letar efter Alfa. Aha. Och sen så fort det som Kawasaki, det bara, den ska jag. Oj, 50 spänn sikt. Ja, de var rätt dyra alltså. Det kan jag göra med alltså. Kom, jag hoppas om man har Alfa. Och de har Alfa. Ja då, här uppe. Ändå, den är jättedålig kvalitet på den här. Men ändå nice. Vi köpte 4 stycken. Du köpte den här, du köpte Triumph för din farsa, Kawasaki till dig själv och så köpte jag Alfan. Kolla, står det på påsen här också, Gabby? Vad står det? De har ju köpt designade påsar. Så det står ju här, place your text here. Men sen så har de inte fyllt i vad de vill att det ska stå. Så det bara blivit så här standard. Ja, oh, nej. Ben & Jerry's i så här miniförpackning så att du kan... Alltså typ som en GB-glass. Och så är bara små Ben & Jerry's. Jag gillar känslan. Har du några roliga drickor här då? Nej, men där är det. Okej, oj, kolla, vi har såhär chupa chups-drickor ju. Men du vet de här som man käkar när man var liten, de här klubborna? Ja. Ja, kommer du ihåg dem eller? Ska vi smaka en? Ja, let's do it. Oj, ja, den luktar exakt som de här klubborna, som har såhär grädde i sig typ. Typ lite äckligt, en smält klubba eller? Det är så himla sött. Ja, kemikalier alltså. Ja, det smakar klubba i smält form. Ja, det är jättemycket exakt socker. Som, ja, men exakt som klubban. Känner du att du får ett så här lager av socker på tänderna? Oj, ja. Och så fort man slickar så känner man att det sitter kvar. Det, liksom, det försvinner inte. Fattar att det var så här 10 boys. Alla så här riktigt så här macho och mycket skägg. Så kommer in bara, tjena, 10 chupa kuppstack. Så alla du rör sig så här. Jag hade betalat för att se det. Alltså den var typ nice. Jag ska inte ljuga. Jag kommer aldrig köpa den igen tror jag inte. Men den var väldigt nice. Den smakade 5 år gammal på barnkalas. Vi har precis kommit tillbaka till hotellet och vi har skaffat en matchande armband. Jag vet inte, jättegulligt. Jag ber dig som köpte den här, var väldigt snällt. Det har tagit på lite långbyxor, vi är redo att få dra ut. Det är en mysig gata här. Vi är uppe på typ så här drinkområdet. Så att här borta går båten och så en massa drinkställen här. Alltså man kan ha det sämre. Halva priset på allting. Bob Marley, asnice känsla. Vi kom precis på det. Det här är, vi har inte ätit någonting sedan donuten. Idag vid typ 12-tiden. Vi har ätit en donut idag. Och nu ska vi hälla i oss drink. Ja, klockan 9:30 snart. Vi ska hälla i oss drinkar innan mat. Väldigt trevligt, väldigt utomlands vibe. Men alltså, vi kommer ju ångra när vi ska upp flygplanet imorgon. Önskar oss lycka till. Rund detta, jag körde en pina colada. Gabby, du körde en frozen strawberry daiquiri. Runda 2 då, vi har en mango margarita. Och så har vi en classic mojito. Vi delar bara på båda så att det är trevligt. Så här, alltså klockan typ så här 10, vi har inte käkat mat. Och vi sitter här så här. Jag skjortar på mig på byxor. Nu kommer vi komma in med fetaste så här, matbeställning. De bara väntar på att gå hem liksom. Vi bara food. Verkligen. Greek style.
Alltså, skojar du? Första vi äter sedan typ 12 idag. Det här är varmt pitabröd. Tzatziki. Vi har en greksallad. Vi har friterad feta. Vi fick lite bröd som de var jättegulliga och gav oss. Alltså det här, jag kommer sakna Grekland så mycket. Vilket paradis det här är verkligen. Och vi har inte ens kommit till huvudrätten. Jag vet inte hur vi ska orka allt det här. Det här är topp 10 godaste jag ätit. Varmt pitabröd, små såna här slices och bara tzatziki. Alltså jag hoppas ni fattar hur gott det här är. Helt nyfriterad calamari, bläckfisk. Alltså det här är det absolut godaste du kan äta i Grekland tycker jag. Det finns ingenting som slår nyfriterad calamari. Alltså jag vet inte när jag ser att vara så mätt. Vi har liksom fått gratis vin, vi har fått gratis alltså 20 garlic bread. Caborelias. Det här är mitt nya hem på skiet också. Alltså. Men jag tror de fattar det, för det sista jag gillar är sådana här turistställen. Och så första jag frågade jag kom dit, jag bara hur länge det funnits här. Och sen dess, vi bondade, det blev så nice. Alltså vi har hälsat på ägaren, vi känner alla liksom. Där inne nu, vi har skakat hand med allting från liksom Georgios till, vad heter sista, Vaselis. Alltså det vi fick alltså som heter Alkis. Och de har ju ägare av stället ett Alkis också. Jag var tvungen att hålla mig för skratt när han presenterade sig. Han var så himla gullig. Men så bara, han var Alkis. Och jag bara, nej. Och sen så kan vi inte. Mitt nya stammersak på skiet också. Alltså. Vad fan har vi hamnat? Hur blev det så här? Vad fan, riktigt bra kväll. Sjukt över förväntan. Gabby sitter och tränar sina shrimp legs. Vad är det för jävla gymnastikpass du kör? Vad gör du, cool? Du vet att vi ska till Sverige några timmar. Jag hade inte bagat på att sova 7 timmar till. Alltså. 7 timmar till? Jag snälla gud. Det är lite sorgligt, för nu ser man att du har på dig din såhär inte semester-outfit. Ja, jag kör mysig boostad hoodie, jag har ett par jeans. Långa jeans. Det är såhär svensk outfit, jag har glidit runt i bara shorts eller naken på stranden. Alltså såhär, det är på riktigt. Verkligen det är liksom, naken. Det var ja, outfit. Jag har inte sett så här mycket plagg på dig på länge. Alltså. Jag vill inte åka hem alltså. Det är ändå skönt att vi lämnar när det är dåligt väder. Det känns bättre än att det är strålande sol och grejer. Det är lite mulet, du vet. Oh, jag vet, så sorgligt. Annars har vi en flygtid på 3 timmar och 20 minuter uppåt Stockholm. Fint väder och i Stockholm är det utmärkt väder. Det är soligt med en temperatur på 17 grader just nu. Jag önskar en trevlig flyg. Jag är så nyfiken om alla plantor har dött eller inte, alltså. Låt oss se. Hallå, planto? Ah, nej, men kolla, till och med basilikan lever. Sant? Ja, den här är tokdöd. Han i mitten är tokdöd. Oj, vad konstigt att vara hemma, Gabby. Bra jävla resa, Gabby. Good job, man. Alltså, inte så hemskt att komma hem till det här dock i Sverige, helt ärligt. Jag har precis duschat. Gabby står i duschen. Vi ska bara slänga in alla kläder i tvättmaskinen. Det är så här Red Hot Chili Peppers på radio. Åh, så mysigt där. Vad bra det. Det är sjukt mysigt, vi kollar på Mamma Mia nu, alltså. Om man ser där vi alla ställen vi var och hängde på igår, liksom, på Skiatos. Det är asnice. Precis där till höger hade de klubben vi var på igår. Och sen där till vänster så såg man typ restauranger vi var och käkade på. Asmysigt, ja. Fan, nu är det resdag igen. Fast den absolut värsta sorten. Fan, Gabby, åk inte! Stanna hos Marre! Klockan är 5:34 och vi ska på stationen om klockan 6, så det är en kvart på att ta oss dit typ. Det känns lite halvbra att göra, 5:30 på morgonen. Det är så jobbigt, det är asromantiskt, det är så här morgon, 5:45, det är så här sol. Och allt jag tänker på, jag vill bara att du ska säga hej då och jag vet inte när du ska ses igen. Jag hatar det, alltså det suger, men vi är framme vid centralstation precis. Let's go. Åh, fan, jag vill inte! Gabby, det har varit så bra resa. Tack för alla minnen, tack för allt vi har gjort. Fan, vad bra vi har haft det! Ja. Och tack så jättemycket alla ni som har kollat, alltså, det uppskattas verkligen. Det har varit väldigt kul och vi får hitta på fler såna grejer sen. Jag vet inte vart vi ska nästa gång, men vi får hjälpa oss. Nej, du gråter inte riktigt. Nej, inte än, snart. Ge mig 2 minuter. Jag ska bara tänka på lite sorgliga saker först. Ja. Nu är jag rädd att den står. Står du med en fot inne? Ja. Har du väskan? Ja.
Det här är det värsta i livet. Man missar resa, baby. Bye bye. Fan, värsta känslan att komma tillbaka i bilen, men ingen grabbi alltså. Nej, det känns så konstigt och tomt utan grabbi. Fan vad tråkigt. Vi har haft så nice, vi har tagit fyrhjulig, varit i Grekland, du tycker roliga saker. Nu bara så här, slut, tomt och över och man är ensam och man bara, jaha. Det är hemskt alltså. Jag vet inte, jag tror jag ska hem, ta och landa lite. Vi packade ur det mesta ur väskan igår, men jag ska typ så här, ta och redigera, börja redigera vloggarna ska jag, så att ni kan se dem. Så det är typ det som står näst på tur. Men vi har ju så mycket kul planerat, vi har hela sommaren framför oss sen också. Så det är massa kul planerat, men första dagen när man säger hej då, alltså det är hemskt, det suger. Hur som hör ni, tack så jättemycket för att ni kollat. Jag drar hem nu, redigerar, fixar allt det här, så syns vi och hörs vi. Med fler roliga äventyr och grejer sen alltså. Jag ser fram emot allt sånt. Kär då, hörni. Jag tror det är saker efter den här breaken. Ja. Den här, så här, du lämnar in ditt stämpelkort på jobbet och sen så är du klar liksom. Så här, du har ju inget sånt jobb. Du har det minst stämpelkort i jobbet. Jag vet. Alltså. Jag vill ha ett stämpelkortsjobb just nu. Bara en vecka. Bara, liksom, finns ingenting jag kan göra känslan liksom. Tja brorsan. Tjena man. Hur är läget? Ja men det är bra, men jag har den här underliggande liksom...